Tittarna reagerar mot Petra Malm i Robinson. Petra Malm leder denna säsongen av TV4:s Robinson. Men det råder väldigt delade meningar bland tittarna kring hennes insats som programledare. Den 26:e säsongen av reality-serien Robinson drog under måndagen igång till många tittares förtjusning. Under flera veckor kommer vi att få följa med när årets deltagare tävlar om den prestigefyllda titeln som årets Robinson-vinnare. Men vägen dit är kantad av en hel del blod, svett och tårar. För att vinna måste man prestera både i tävlingar och i det sociala spelet, för att inte bli utröstad i orden. Förra säsongen leddes av Anders Lundin, men då det produceras två säsonger av Robinson per år så har man valt att dela upp programledarrollen varannan säsong. Denna säsong leds därmed av Petra Malm, som har bakgrund inom militären och som även synts i elitstyrkans hemligheter. Tittarnas tankar om Petra som programledare. Efter att Nöjeslivet publicerade en krönika som handlade om Petra Malms respektive Anders Lundins programledarskap i Robinson så har reaktionerna blivit många. Det är tydligt att åsikterna går isär kring huruvida vem som är bästa programledaren mellan de två. Petra känns mer genuin och proffsig som programledare. Inget fel på Anders, men man har haft så många programledarroller så jag upplever att han spelar rollen som programledare inte är. Petra däremot är tuff och hård, precis som i Elitstyrkans hemlighet. Inget skådespeleri, skriver en person på Facebook. Gillar båda, men Anders har alltid varit en favorit i allt han gör. Han är en schysst kille med mycket humor, skriver en annan. Är så glad att Petra är tillbaka, hon är som klippt och skuren till Robinson, tycker en tredje. Anders Lundin är bäst. Saknar honom som programledare, skriver en fjärde person.